Det var en av Sveriges största dagstidningar som februari 95 kom till mig på rekommendation av tyska ambassaden. Det skulle göra en utredning om rättsfrågan huruvida tyska Majavarvet var delansvarig för Estonias förlisning på grund av produktansvar, alltså dåligt byggd. Och detta spred sig sen på första sidan med bild till Robert Aschberg av alla. Diskutabelt. Och det satt jag med en kille från Sjöfartsverket och några andra och diskuterade Estonia-frågan lite ur det här tyska perspektivet. Och då var det några från anhörigföreningar i studion, bland annat den största, DIS. Och de sa, ja, vi ska om några veckor ner till Hamburg och förhandla med Majavarvet. Du gjorde så bra ifrån dig, för jag tipsade Aschberg om lite ammunition mot killen från Sjöfartsverket som drog honom vid näsan. Och på så sätt kom jag in i Estonia-svängen. Och i början hade de en amerikansk advokat och jag var bara i periferin. Och när preskriptionen var nära september 96, alltså Estonia förlyste september 94, då sa närnöföreningen, ja, den här amerikanerna har inte gjort någonting, bara kostat pengar. Kan du ta över med honom? Och då sa han, nej, inte med honom, för jag också tyckte att han inte skötte det bra. Han var specialist i sjörätt, jag är specialist i affärsjuridik, alltså produktansvar en del av det. Ja, då fick jag ensam uppdraget och startade då en stor rättegång i Paris september 96. Jag kommer till det sen. Inledningsvis, det var den 28 september som Estonia förliste på den djupaste delen i Östersjön från Tallinn till Stockholm kort efter midnatt svensk tid. Och redan från första dagen när på morgonen det blev känt vad som hade hänt gick ju Carl Bildt ut under dagen och vilseledde allmänheten genom att sätta fokus på bogvisiret och på en dålig konstruktion. Han nämnde inte Majavarvet, men det var, visste ju alla som forskade lite att det var så. Och som vanligt med allt nu med den här kemgasattacken i Douma, med giftgasattacken mot Skripal i England. De är direkt ute i nästa sekund och skriker, det var ryssarna, det var tyskarna, eller 9-11. Det var Osama bin Laden, utan att överhuvudtaget ha gjort någon utredning. Och då vet man redan, då är det ett inside-jobb på något sätt. Hur fan kunde Carl Bildt så snabbt veta att peka åt rätt håll, det som var inbyggt falska spåret. Och då ska man ha i minnet att han är ju misstänkt CIA-agent i Ryssland, skriver de rakt ut. Han är det, jag är också övertygad. Och det är därför han gjorde en sån spikrak karriär i Sverige. Och Estonia har ett samband med Palmemordet. Palmemordet har ett samband med Anna Lindh-mordet. Anna Lindh var Palmes oäkta dotter och mördades av Mossad. Mikhailovich var bara en fjärrstyrd mind control petsy. Och Mossad hämnades på Anna Lindh därför att hon ställde sig på Palestinas sida, vilket också pappan Olof hade gjort. Hon höll ju ett väldigt fint tal i Olof Palmes begravning där han sa att man kan mörda en människa men inte en idé. Vi ska fortsätta din idé. Och det tyvärr blev också dödsdomen för henne. Och det har överhuvudtaget inte diskuterats i Sverige. Och sen länge tillbaka är det då Krügermordet som än idag efter nästan 90 år, det var 12 mars 32 i Paris, mörkläggs i Sverige av samma krafter som mörklägger allt annat också. Så det är riktiga varbölder kan man säga i Sveriges samhällskropp. Och det som blivit ännu värre är på sistone bara massinvandringen som också påtvingad av främmande makt. Vi börjar nu med det som är den officiella bilden som står i Wikipedia och alla svenska vanliga media. När jag efter 9 år helt plötsligt gick in på Wikipedia för att ta bort alla lögn om Estonia. De grövsta lögn var tillbaka om några sekunder. De mindre stora tog några minuter. Det är alltså datorer som CIA kontrollerar som ser till vad som kommer in där och inte. Du kan inte ändra någonting i stort sett. Det är liksom bara nonsens. Så Wikipedia ska ni inte lita på. Och ni kanske minns
vad den officiella förklaringen var. Förresten, här det som är rött är den så kallade bogrampen i modellen den här. Här kör bilarna på bildäck och sen fälls det upp och sen sätter man visiret på det. Och det intressanta var att visiret omslöt spetsen av bogrampen. Och därifrån kom sen historien att den var dåligt konstruerad. Låsanordningarna var dåliga här, här och här. Och när det sen körs i hård väder alldeles för fort, då slits visiret av och drar ner rampen och vatten forsar in. Det är den officiella förklaringen. Och den är späckad med lögn. För det första var ingen storm. Det var ganska dåligt väder. Höstoväder, men ingen riktig storm enligt meteorologerna. Utan den kom först senare efter förlysningen. Så det var inte stormen eller något sånt som gjorde det. De hade hög hastighet, det hade andra också. Men i det här fallet var det för de jagades av ubåtar som ville sänka Estonia. Det hade man på något sätt fått information om på bryggan. Så man var livrädd. Det är därför man jagade iväg. Det sägs aldrig som en variant för att urskulda kaptenerna. För det konstiga var att det var två kaptener ombord den natten. Alvo Andersen som dog, han hittades enligt finska militäruppgifter med kulhål i pannan på bryggan. Och Arvo Picht som var reservkaptenen som skulle avlösa klockan 5 på morgonen när de skulle komma in i Stockholms skärgård för att göra sin lotsexamen. Och han överlevde, vi kommer till det. Och då är det så att den här officiella förklaringen med vatten på bildäck som sen skulle göra att Estonia fick slagsida till styrbord, alltså höger, och sen plötsligt gick ner så här, bomma upp sig och sen rakt ner. Förresten, om den skulle stå så här skulle hälften ungefär sticka ut, för den ligger bara mellan 60 och 90 meter i Östersjön och den var ungefär 120 meter. Det är den officiella förklaringen och den är blaj. Jag också köpte när jag satt där hos Robert Aschberg, argumenterade också ifrån det, för alla i media sa ju så. Inte kom jag på att alla medier ljuger likadant i Sverige. För det som händer när du får vatten på bildäck är att du inte får ut luften under bildäck. Här finns två däck till. Däck 1 och däck 0. Det som är blått är under vattenlinjen. På däck 1 är de billiga hytterna och swimmingpool. Och på däck 0 längst ner är ballasttankar och motorn och sånt. Och här är det i den blåa delen 18 000 kubikmeter luft som är instängda. Och här på bildäck är det byggt så att om du får in vatten som de påstår och du får en viss slagsida, då hamnar vattnet på den här kanten. Och mitten av bildäck där öppningen neråt är, där man har hissarna och trapporna ner, den är så pass högt upp, extra befrit konstruerad, att vattnet inte kan nå dit. Så att det inte sjunker med vatten på bildäck. Så det är en fet jävla fysikalisk lögn att Estonia sjönk med vatten på bildäck. Det går inte. Det som händer om de får vatten på bildäck är att de tappar stabilitet och kapsejsar fullständigt upp och ner. Något som hamnar ner. Fullständigt upp och ner. Och då är det så att då flyter de på den instängda luften här nere. Ibland flera dygn. Och Sverige hade precis bevittnat ett sånt hemskt scenario januari 93 när Jan Hevelius, den polska järnvägs- och lastbilsfärjan, slog runt utanför den polska kusten. Och den drev ju med vattnet upp, med kölen uppåt i vattnet i flera dygn. Därför luften kom inte ut. Luften höll den på vattenytan. Dock är det här naturligtvis under vattnet och det dödar också människor. Men det är ett annat scenario.
Då sjunker jag inte från vattenytan som Estonia gjorde inom 45 minuter av första slagsidan. Utan det enda förklaringen som finns fysikaliskt är, den har fått slagsidan till styrbord. Du måste under vattenlinjen här, alltså det som är i vattnet, det som är blått, måste hon ha slagit läck. Och väldigt stort, så att den här luften kommer ut. Och sen har den lagt sig mer och mer ner och försvunnit så fort. Det är den enda fysikaliskt vettiga förklaringen. Och då finns bland annat Karl Öfberg, ni kan läsa det i min bok, det har jag tagit och skrivit ut hans vittnesmål. De som hade längst upp hit till de räddande däcken där livbåtarna och ringarna var, de här från däck 1, det var flest av dem som överlevde. Därför de fick första varningarna. Öfberg säger, här Karl Öfberg, vi fick blöta fötter. Det kom vatten underifrån från däck 0 in i vår hytt på däck 1. Och det är därför vi fick panik och gick upp. Och det är på ett väldigt tidigt stadium. Och han sa också, det finns vissa luftventilöppningar i hytten. Eller på korridoren, inte i hytten, på korridoren. Det forsade upp vatten underifrån på däck 1 från däck 0. Därför det hade slagit läck där. Det är så det har gått till och det vill man absolut inte ha. Och veta. Sen sa jag redan att den andra kapten Arvo Picht, han var med på listan av de överlevande som togs efter noga kontroller. De överlevande själv fick berätta vilka de var och man fick verifiera på olika sätt och ringa hem och så vidare. Det var inte hur lätt som helst att komma på den här listan. Och då var det Arvo Picht och några som satt i hans livflotte eller bredvid. Minst 9 stycken, alla ihop av besättningsmän. För de hade ju först fått så att säga information att någonting inte stämde. Som var registrerat som överlevande. Och till och med Arvo Picht fick en internationell häktningsorder på sig. Och det gör man inte med någon som har dött. På Interpol. Och... sen plötsligt, några dagar senare, hette det, nej, de har drunknat också, vi har skrivit fel på listorna och hush, hush. Jag pratade med 2 vittnen. Första vittnet var Silver Linde, han är känd matros på Estonia som tvingades vittna falskt. Och sen när han öppnade käften, då satte de dit honom för knarksmuggel. Han fortsatte på efterföljande färger. Och han var oskyldigt dömd i Finland och jag besökte honom i fängelset i Finland och då berättade han personligen för mig att han hade minsann delat sjuksäng i Åbo sjukhus med en kille som heter Kalev Vahtras, en besättningsman, och den killen har också officiellt förklarat har drunknat på Estonia trots att hans anhöriga har fått meddelande att han överlevt. Och sen har man visat hans kropp för de anhöriga, den finska polisen, och den var väldigt sargad och inte alls att den har drunknat utan snarare torterat och mördat. Och de andra har vi inte så mycket spår av. Jag vet från Sirje Picht, hustrun till Arvo Picht personligen, som jag träffade i Italien flera gånger i Estland, att han har klarat sig, men de får hålla tryten och de har fått bra betalt. Och många av de här är så under amerikanskt vittnesskyddsprogram. Så det är i för sig en positiv nyhet. Men officiellt så är de ju splittrade, de här familjerna. Och Jutta Rabe, tyska journalisten från Spiegel, som är ganska känd i Sverige, som var den första som fattade misstanke eftersom hon var ihop med en finsk journalist. Och Dennis Felder ringde till Spiegel i Hamburg och sa, ni måste åka till Finland, inte till Tallinn eller Stockholm, för i Finland spelar musiken. Där kommer alla räddade i land och där kan man fråga dem. Så hon var ju först redan dagen efter i Finland och intervjuade folk och fick redan då höra att Picht var på listan och överlevde och sen inte och så vidare. Och därför var hon så snabbt framme på rätt spår. Vi träffades först 97. Ett halvår efter att jag hade fått mitt uppdrag att köra den stora ansvarsprocessen.
Och då sa hon, Henning, du ljuger för oss. Och jag hade inte riktigt fattat galoppen. Det var först via henne och andra journalister och vissa agenter som kom till mig att jag hade också vilseletts av ljugande svenska massmedia. Och hon hade listat ut att märkligt nog är det just de poliser som har utrett Palmemordet som nu också plötsligt gjorde sig fet och bred och mörkla när det gällde Estonia. Och de kom med falska uppgifter till anhöriga i Estland att några skulle vara på Huddinge sjukhus som hade överlevt och sen försvann också besättningsmedlemmar. Och de anhöriga sa till mig, vi märker att det mörkläggs, det har hänt någon skit med Estonia, se till att det får fram sanningen, vi vill inte ha så mycket skadestånd. De hade redan fått en bra betalt från försäkringsbolaget, skuld. Och då var det först och främst fokus på sanningen och då förstod vi allihopa att göra en process i Sverige, det är lönlöst. Domstolarna är inte korrupta men fjärrstyrda genom mind control. Det vill säga fullständigt odugliga. De flesta domar kan man glömma i Sverige. Dessutom har en mycket dålig utbildning om man jämför med den tyska utbildningen. Så det var ingen idé, det visste alla. Svensk domstol glömde i vilken instans spelar ingen roll. De ljuger också. Det märker vi nu med invandringspolitiken. Och då var det ju så att Estonia hade ju anknytningar till andra länder. Vi kunde ha stämt i Tyskland som hon byggdes av Maja Varvet. Och enligt europeiska regler, Sverige var redan med i EU sedan 95, kan man göra en forumshopping. Man kan välja det land som passar bäst och det rättssystem som passar bäst. Och då var det så att på den tiden då var det dock Frankrike som var intressantast. För hon hade kontrollerats framför allt här, den här rampen och visiret om allt motsvarar säkerhetsreglerna av ett bolag som heter Bureau Veritas, multinationellt bolag som då finns i hela världen och som en slags kontrollant för försäkringsbolag, en slags bilprovning för fartyg kan man säga. Och de hade slavat också, därför den här rampen satt lite fel. Därför att Estonia var byggt för inomkärstrafik och inte utomkärstrafik som hon sen gick mellan Tallinn och Stockholm. Och då borde rampen suttit lite längre bak. Och då tittade jag hur den franska juridiken, och den är lysande. Fransk skadeståndsrätt är bäst i hela Europa. Sveriges skadeståndsrätt nästan sämst i hela Europa. Redan teoretiskt. Det är därför det finns så låga belopp när folk har lidit. Men även ideologiskt, alltså dogmatiskt. Och dessutom hade fransmännen en fin sak, och när det händer sånt här då måste du först veta vad som har på för sig gått. Vi visste de officiella dykningarna från Sjöfartsverket december 94, de var blaj. De hade, vi kommer till det, vilselett allmänheten, inte undersökt så som man skulle undersöka och låtit bli vissa saker. Så vi sa vi måste först och främst ha en ny dykundersökning, även på bildäck och på bryggan. Kommandobryggan där det officiellt inte var tillåtet. Och då kan man göra så i Paris att man gör ett snabbt förfarande, ett interimistiskt förfarande innan man startar den stora skadeståndsprocessen genom att bara skicka dit experter som säger att det och det har hänt och sen utgår ifrån det. Och Frankrike är ju också en sjöfarande nation med många varv, vid Britannien och så vidare. Så det fanns ju vid domstolen i Nanterre, en förort till Paris, listor med skeppsbyggare som redan tidigt var inskrivna som neutrala experter för domstolen som skulle då gå ner och titta. Och på den tiden hade jag bra hand med media i Sverige. De kom ju hjärtofta och ville veta hur det går i Paris varje gång jag åkte ner till Paris för att ha förhandlingen, hängde någon med, framförallt från DN eller Svenskan. Och då sa jag till dem att det första vi kommer att göra är en dykundersökning. Och reaktionen i Sverige var att Anders Jacobéus, chefsjurist på kommunikationsdepartementet under Jesus Usman, gick ut och sa vi kommer att påverka den franska processen att det inte blir en ny dykundersökning. Varpå jag skrev till alla medlemmar i riksdagen, vad är det här för ankdam? Så här kan vi inte ha det.
regeringen ska inte lägga sig i domstolsarbetet, i synnerhet inte utomlands. Han fick kicken men blev hovrättsråd för en hovrätt uppe i Norrland som tack. Det är så det går till. Och av en anledning, av ren privata skäl, var jag vid den tiden på ett bröllop i Paris. Goda vänner till mig. Och han hade då, eller hon jobbade på UD. Och då sa hon till mig så där på bröllop: du ska veta att vi fokuserar väldigt noga på din process. Trots att det var ju inte franska statliga intressen där. Det var ett franskt bolag, Bureau Veritas, som är stormrika. Om de hade förlorat hade ingen gått i konkurs och förlorat jobb. Och mycket riktigt, första förhandlingsdagen, vem sitter på domarbänken? Också en åklagare. Det här var ju ett tvistemål. Det ska inte någon åklagare sitta där. Men de hade en gammal fransk regel från andra världskriget. Om det är franska vitala statliga intressen inblandade i ett tvistemål, då får staten skicka in en åklagare. Men ingen kunde berätta för oss vilket de vitala franska statliga intressen var. Det var naturligtvis inga. Indikationerna senare var att det CIA som har tryckt på. Vi visste redan då att lilla Sverige har inte den makten att påverka Frankrike på det viset. Men USA har det. Och där har vi en CIA och västliga säkerhetstjänster som Carl Bildt som mörkläggare. Sen hade vi ett extra problem med en annan anhörigförening. Jag sa från början att man kan möjligtvis spela ut oss om vi har två parallella Estonia-processer, en i Sverige och en i Paris. För den här CIA-föreningen som finns än idag, den enda som har hållit sig kvar i stort sett, med Lennart Berglund från Dalarna, också han militär anknytning. Där hade vi ett möte på mitt kontor i Stockholm. Min franska advokatkollega hade kommit upp och jag sa till CIAs advokat och dem: hörni, det är så att ni har 6 stycken som har tackat nej till försäkringspengarna som vill stämma rederiet Nordström & Thulin, vilket vi inte kunde göra eftersom de hade fått pengar. Men vi skete i det, vi ville ha sanningen, det var inte så viktigt att stämma rederiet. Så de offrade sig, tog inga försäkringspengar och ville stämma rederiet. Och då sa jag, det kan bli vissa kollisioner, låt oss starta processerna samtidigt och avstämma. Ja, det var okej. 3 dagar senare såg jag på TV4 text-tv att de hade startat processen utan att avstämma med oss. Och det var naturligtvis gjort med flit, för Lennart Berglund är naturligtvis också på något sätt kontrollerat av en underrättelsetjänst i Sverige, förmodligen det militära. Och sen kom då domaren i Frankrike och sa: ja, men det pågår ju en process i Sverige. Men i Sverige var det bara rederiet. I Frankrike var det inte rederiet, men alla andra. Så då fanns det på så sätt ingen risk för motstridiga domar. Men det använde man som skäl för att blockera hela Parisprocessen från början. Och senare kom det högre instanser där på hovrätten i Versailles. De sitter oerhört vackert i en gammal byggnad bredvid slottet i Versailles. Och de sa att vi hade rätt, det finns inga kollisioner. Sen gick det högsta domstolen i Frankrike sen återförvisa. I alla fall från september 96 fram till idag är den här processen anhängig. Och inte en enda dag en förhandlingsfråga om vem är ansvarig för Estonias förlisning. Så mäktiga är de krafterna som mörklägger. Det här är en bild från den officiella haverikommissionen, JAIC. Den tillsattes ju direkt de första dagarna av Sveriges bedrift. Alltså Sverige har alltid varit den som var mest aktiv och den som har mörklagt mest. Under Carl Bildt, då var det Estland med och Finland, och Estland var ju då ledande eftersom det var estnisk flaggat Estonia. Nordström & Thulin var en joint venture med 50-50 svenska och estniska intressen. Och då har de med, trots sina lögn, den här skissen från Henrik Silaste, en som jobbade ombord. Och här har han målat hur bogrampen är kvar och vattnet forsar in på sidorna. Officiellt hette det ju: visiret ramlar av, öppna och sen kommer in vatten.
Så den motsäger de sig själv i haverikommissionens slutrapport med den här skissen. Det hade de inte tänkt på, de här nötterna. Och det var fullständigt korrekt att det kom vatten på båda sidor. Därför att Estline hade misskött färjan enligt lite öststats filosofi. Allt är praktiskt, funkar inte. Det här är en släga, det är en släga. Här till exempel var det otätt. Därför att en gång hade de kört lastbilar i Tallinn från båten. Men inte förtöjt riktigt, så den sjönk på en sidan, så hela rampen fick ett en knäck. Och då tog de madrasser och filter för att slippa kostnaden hos McGregor för att göra en vettig rekonstruktion av det hela och laga det där. Men som det brukar vara i östländerna, det funkar. De är praktiker. Billigt, men det funkar. Och det är därför det kom in vatten. Så här har vi ett klockrent bevis också hur motsägelsefullt haverikommissionen är i sig. Sen började ganska snabbt skandalerna. Andy Meister var först ordförande från Estland. Han var samtidigt trafikminister i Estland och kontrollerade Estonia. Jävligare kan man inte vara. Sen en sån där kille som heter Börje Stenström. Naturligtvis gjorde svenskarna den viktigaste delen i utredningen, nämligen den tekniska. Finnarna hade räddningen och esterna hade då administrationen och sånt och hur Estland var konstruerat som bolag och skit. Börje Stenström, svensken, som var viktigast när de december 94, mellan 2 och 4 december 94 hade de officiella dykningar med Sjöfartsverkets regi. Ja, då hittade man på vraket en bult som går igenom det här öglat, det så kallade Atlantlåset. En stor järnstång så här. Och den var böjd och bearbetad med hammare och så vidare. Som esterna gjorde därför att det passade inte riktigt i. Och för att det inte passade i så slog de i släggar för att det skulle passa. Och vad gör Börje Stenström när han hade fått upp det där från havet? Han kastade tillbaka det i havet. Därför att det passade inte in i det officiella scenariet. Nej, vänta. Sen hade de en kille som heter Bengt Schager som var psykolog i haverikommissionen. Och hans specialitet var att skriva om alla vittnesmål. Polisen hade redan gjort ett mycket dåligt jobb med att ta in vittnesmål och inte tagit in all information som det bör sig vara. Men värre var då Bengt Schager. Han friserade till oigenkännlighet de redan friserade vittnesmålen. Och sen när det kom upp så kastade han handduken. Och till slut Olof Forsberg, han var chefen för den svenska haverikommissionen, kom från försvarsdepartementet, en jurist, inte en tekniker. Och han ertappades med någon lögn av Sveriges Radio. Och sen var det också passé för honom. På den tiden när de hade dykt december 94 kunde man från haverikommissionen köpa kopior av videomaterialet de hade spelat in. Och en väldigt central film heter B40B. Jag har haft inbrott hos mig för några år sedan och mitt videomaterial är mer eller mindre borta. Någon har stulit massor med stora grejer hemma hos mig. Men jag hade innan lagt upp det på nätet så vi kommer snart se grejer på nätet. Och då är det nämligen så, om man tittar lite närmare på det, då ser man att det plötsligt är klipp i videoundersökningen när de kör med kameran här från fören. Hon ligger så här på havsbotten. Ungefär så. Och en liten bit av styrbordssidan är tillgänglig, dock inte hela eftersom hon ligger på stora delar av styrbordssidan. Men just fören som föryngrar sig framåt blir smalare. Där kunde man, och just här när vi alla redan hade fått tips om att det fanns ett stort hål, precis där klippar man. Och det ser man på tidskoden. Och då skriver de här så där videopaus på de viktiga delarna.
video på oss. Och officiellt hette det ju att ingen var på bildäck, för det var för farligt för dykarna. Men här står det attempt to enter car deck with assistance of divers. Och sen debris in car deck. Så de har ljugit. Här står det klart och tydligt på loggen från Rockwater. Det är ett engelskt och norskt bolag som har gjort det. Och det är naturligtvis proffs. Och några av dem som har öppnat munnen dog senare konstiga död. Och here continue in narcotic. Så de var inne på bildäck. De ljög om det. Välkommen kära tittare till MyTV. Vi ska idag prata om Estonia. Därför att jag har blivit expert på det. Och därför är det dags och tid att vi gör en ny Estonia-utredning och att vi gör en ny undersökning på vraket. Och ser hur det egentligen ser ut på året här. Så, och nu ser vi bilder från en ROV, en remote operated vehicle. Det är en kylskåp som är gult som har kameror i sig som man skickar ner istället för dykare. Och den har då börjat det här, alltså ligger på sidan, så den har börjat längst upp på rampen. Rampen var inte helt stängd, den var lite öppen så där. Och då trodde de att de kan gå in med kylskåpet, kameran där med ROV:n. Men sen hör man de som sitter längst upp och styr att det funkar inte. Och de säger ni måste här uppe kommer ni inte in, säger de. Men gå ner till havsbotten och sen sväng och sen kommer ni in. Det är för ett stort hål. Så beviset på det här hålet är indirekt. Vi kan inte se kanterna och det är bäckmärkt. Så det är tråkiga bilder som kommer snart. Men i och med att de själva säger här uppe kommer vi inte in. Gå ner här och sen in så säger de själva att det finns ett stort hål. För det är ingen naturlig öppning där och ingen hade gjort det efter förlisningen. Och sen ser man hur kameran rör sig. Den här röda är kamerans väg inne på bildäck också. Nej, just det, så var det. Det är helium som gör att man rösten är lite konstig. And go down to the bottom and then left. Det är toppen av rampen här uppe. Och här har ni tidskoden, 3 december 94, 23. Relingen längst upp på däck där man kan hålla i och titta ut. Den här filmen har setts minst av 70 000 i Sverige. Alltså min YouTube-kanal, de skriver ner siffrorna, men jag har det både på YouTube och på Vimeo. Och där de sammanlagt över 50 tror jag. Och sen har andra lagt upp det. Så det har spritt sig rätt så bra. Det var spetsen från rampen. Så nu går han ner mot botten. Just det, ni ser djupetalet här. Här blir djupare och djupare.
Och här är koordinaterna åt vilket håll det går. Alltså GPS-koordinater. Så det är tråkiga bilder, men de har väldigt brisant bevisvärde. De har ju aldrig visats i någon svensk media om Rotterdam från hos mig. Och vaken.se, de har också varit bra. De har alltid tagit med det. Så, 90, nu är det start. Dunsar den i så blir det lite silt från havsbotten när kameran studsar i. Men så mycket mer går det nog inte ner. Sen ska man veta, de här bilderna har extremt dålig kvalitet därför att Must har gjort sig besväret att lägga massor med störande ytor på filmen så att man ser så lite som möjligt. Must är den militära underrättelsetjänsten i Sverige som fram till Estonias förlisning var under svensk kontroll och därefter tog Mossad över. Mossad officiellt Israels säkerhetstjänst, i verkligheten bankhuset Rothschilds säkerhetstjänst. Och det är därför agerar Mossad väldigt ofta mot Israels intressen. De struntar fullständigt i Israel. Så nu är han mer i havsbotten helt och hållet. Studsar han lite. Alltså han går ner här och sen börjar han ändra riktningen mot hålet. Det här är logon till YTV, en nattviol som växer ut hos mig på landet. Och det är en liten blomma, men de har en hel drös med såna här. De blir så här stora. Jag ser som debris nu. Alltså inne på bildäck. Det kan de bara ha gjort genom ett stort hål. Det är en orkidea, den här nattviolen, och den är aktiv på natten och doftar då jättefint. Och det här är lastpallar. Alltså, så man har sådana här träplankar med lite fyrkanter som man har last på. Allt är i huller och buller. Det är Kari Lehtolas röst som man hörde, finska ordförande i haverikommissionen. Ljudet är på max, va? Eller kan man skruva upp ljudet här? Inward on the car deck. Ja, de är inne och inte här.
Då finns det bara en öppning, och det är hålet som har gjort att Estonia sjönk. Man ser strålkastaren från hans hjälm. De brukar alltid ha strålkastare och kameror på hjälmen också. Officiellt heter det allt de har filmat med sin hjälmkamera har vi fått se, men hans film har vi inte fått se. Då var det väl någon lastbil eller någon militär föremål ombord som inte skulle filmas. De stängde av här. Och det hade bevisat att de inte har gjort hålet efteråt. För det är naturligtvis direkt när mörklängen säger, ja men hålet har de svetsat upp efteråt. Nej, då skulle de inte säga att det har kommit in en som sjönk. Det hade bevisat mot den mörkläggningen. Ja, jag tror ni har sett det viktigaste. Sen ska man också veta att det här hålet har sprängts och att man överhuvudtaget har använt bomber på Estonia för att sänka den. Det har funnits tidiga indikationer. Till exempel, vi kommer att se lite bilder sen från Jutaraba. Det finns både här längs fören på flera ställen metall som är utfläkt som tulpanblad liknande, och det är typiska sprängskador. Och Majavarvet, de har pengar och de var inte dumma. De har direkt snubblat över alla de här konstigheterna. För som vanligt, de märkte, oj, man utser oss som syndabock. Nu får vi liksom lägga på ett extra kår. Och då gick de till Brian Bradwood, MI6, brittiska underrättelsetjänst utland. Och så kan du titta på de här konstiga metallförformningarna. Ja, kan jag. Det har sprängts, såklart. Man gick till en annan kille i England, Michael Fellows. Alltså det får man säga. Engelska vetenskapsmän är rätt så seriösa, trots att de är inne i skitsystemet. Det har vi hört nu med Skripal också. Han, chefen för Porton Down, som är bara en mil där de förgiftades. Porton Down är deras kemlabor. Och de har officiellt fortfarande kemiska vapen. Ryssland fick certifikat av FN-organet mot kemiska vapen att de har avskaffat alla november 2017, förra hösten. Och det är väldigt trovärdigt. För tyvärr är just det FN-organet också underminerat av väst, som egentligen bara ljuger och skalar Ryssland. Men till och med de har intygat att Ryssland inte har några kemvapen kvar. Men den här killen från Porton Down i alla fall, han sa att vi kan inte säga att det är från Ryssland. Vi kan bara säga att det är förmodligen det är Novichok, att det har ursprungligen en gång i tiden tillverkats i Sovjetunionen, och då inte i Ryssland utan hos Uzbekistan. Så den killen var ärlig, och också de här, de är ju från MI6 och militären i England, men de har i alla fall varit ärliga och sagt, jo. Sen fick vi höra via dessa vägar att just Sverige hade på FOI, Försvarets forskningsinstitution, tagit fram en analysmetod. När du skär bort metallbitar från ett sånt där skrov, då kan du titta in i metallen med mikroskop och se på strukturförändringar i metallen. Vad det varit för sprängladdning, alltså för sprängmedel, varifrån den kom, hur nära den var. Alltså
bomber lämnar fingeravtryck i metallen. Och att få fram detta är en svensk metod. Men trots detta har sen alla i Sverige ljugit om när det kom klockrena bevis. Och riktigt illa betedde sig Anders Ulfvarsson från Chalmers och Olle Rutgersson från KTH genom att hela tiden mörklägga och lägga fokus på fel håll. En kille ville prata, Odd Engström. Han var vice statsminister under Ingvar Carlsson. Han skulle träffa Göta Rabe nästa dag. Plötsligt dog han på en parkbänk på Tessinparken. Hjärtinfarkt. Ja, men det kan man göra med strålningsvapen. Jag är övertygad att han blivit mördad för att han skulle inte berätta för Göta Rabe. Och sen där och där har man extremt många metallförformningar. Vi ser det sen i Göta Rabes film. Och här har man hittat på en dykfilmning. De filmade faktiskt mer eller mindre inofficiellt redan i oktober, början på oktober. Och just här, där rampen går mot skrovet, hittas det här paketet som jag har på framsidan av min bok. Det kallar vi för Pink Package, alltså det är hexakomposit. Ett engelskt militärt sprängmaterial, inte rysk, som man först påstod. Och sen, den i bokvisiret var också en rolig historia. För att ljuga för allmänheten att det var fel konstruktion på bogvisiret och dåligt väder, så var de tvungna att spränga av bogvisiret så att det liksom sen kunde skyllas på det. Problemet var bara att den här, den var en blindgängare, den funkade inte. Den alltså här på boken. Och det hade till följd att visiret hängde kvar. Vi har ljudbilder från vraket direkt efter förlisningen, det är kvar. Så man har efteråt finska och svenska marinen åkt dit, tagit bort de sista förbindelserna mellan visir och skrovet med de här låskolvarna och sen släpat flera kilometer, jag tror 20 kilometer eller något sånt, där det passar in i det officiella scenariot. Och sen har Erika 14 dagar senare, i mitten oktober 94, vi har hittat bogvisiret. Titta, det har tappats under resans gång. Och då är första bilderna då från finska polisen när man tog upp det. Och då har man tydligen inte mörklagt tillräckligt mycket. För där är en brun fläck som inte hör dit. Och det är från en explosion. Och det är så här. Vänta. Eller så är det väl. Hur ligger det nu? Ja, just det. Nej, så. Och om du då har det här och vänder tillbaks, då är det på den här sidan. Och det var ju då vi hade två. Det måste vara den nedre. Eller vänta, ska se här. Nej. Ja, det är den nedre. Där man ser den här bruna, och det säger experterna, det är från en bomb. Nu kan man se hur de fokuserar med kameran, den här bomben, det blir svartvitt och färdig. Och sen hittar de en bomb till på utsidan på däck 5 här uppe på babbots sida. Det är också en laddning som inte har gått av. Jag vet inte hur mycket tid ni vill lägga ner. Ska vi titta på de bilderna? Annars kan vi hoppa över dem. Ja, men de är intressanta. Ja, då tittar vi på dem. Hur många av er har sett mina filmer här? Lite. Ja, då är det bra. Välkommen kära tittare till YTV. Idag vill jag gärna prata med nämligen här med bogvisiret satt. Där finns det stora skador på båda sidor och även på rampen, där är bilrampen där bilarna kör på. Och det har gjort
heter Dry Bradford. Och det är Jutta Harvids bilder. Det är fin kvalitet. Och kom fram till att de här skadorna i förhållan, där de är så topanformade utbokningar i plåten, det är typiska sprängskador. Det var alltså ytterligare ett indis att de har sprängt på Estonia, använt bomber. Och då plötsligt var det mera meningsfullt att Amerikommissionen då lät undersöka om missilen när det togs upp i oktober 94 om det hade utsatts för en sprängning. Men då kommer många att säga: här är bilrampens nedre del, här är däcket. Och de vill bara mörklägga för de här var blanklåset i kolven som man slår. Ansvarsprocessen i Paris i september 96. Så förresten fortfarande efter 15 år inte har kommit igång. Domarna där nere i Frankrike har spelat oss ett spratt. Och det har inte varit en enda dag under 15 år. En förhandling i domstolen i Paris angående frågan vem som är ansvarig för Estonias förlisning. Utan det var bara idiotiska frågor innan bogrampens hinge som inte var någon stor betydelse. Vilket också visar att det är ett stort internationellt nätverk som mörklägger Estonias frågan. Det är alltså inte bara i Sverige, Finland, Estland. Och jag hade då anlitat olika experter som ombud för de anhöriga och drivande av ansvarsprocessen i Paris, eftersom jag som jurist kan inte glömma de tekniska frågorna. Och en av de här teknikerna var Johan Rytterstolpe, och han kom hem till mig. Det här är på babbutsidan, här är däck 5. Och vi gick igenom videomaterialet som man kunde få från Haverikommissionen, alltså officiella handlingar. Med de här bilderna som hade tagits från dyker under vattenskamera dels oktober 94 och dels december 94. Och det första vi snubblade över, det var de här bilderna. Där man ser Töraberg i svartvitt, ett fyrkantigt paket som ligger då på. Och då gick vi till olika experter. Först i Tyskland ringde Göteborg och sa att nu har hittat ett paket som möjligtvis är en sprängladdning som inte har detonerat på Estonia. Och Göteborg kopplade in de bästa experterna på den här sprängämnen i Tyskland. En kille som hade erfarenhet från andra världskriget och var riktigt tung. Han tittade på bilderna och sa att ja, det är en sprängladdning som inte har gått av. Och vi gick också till svenska experter, Hermansson i Uddevalla, och bland annat, och de sa också med reservation att det är videobilden, så ser det ut som en bomb som inte har smält av helt enkelt. Och då var vi ett år, eftersom det passade in i bilden från vad vi visste från de här topanformade metallskadorna. Och att själva Stanley-kommissionen hade undersökt om visiret hade då utsatts för sprängning. Och med de här tyska och svenska experterna i ryggen kontaktade jag då Aftonbladet, det var strax före jul 98. Och deras reporter var då eldologer. Och sen frågade han den svenska delen av haverikommissionen, och där fick han höra att nej, det var ingen bomb utan det var ett skräppaket som hade legat kvar. Så jag gick han till den finska delen av haverikommissionen och de sa nej, det är överlevnadspaket. Så han hade fått motstridiga uppgifter från haverikommissionen, och företaget som gjorde den här överlevnadspaketet för Estonia, de kontaktades, de var utanför Täby, om jag minns rätt.
Och de sa nej, det är inte överlevnadspaket. Dessutom de flyter, de sticker upp till ytan om de skulle komma ner på något sätt. Och då blev ju journalisten på Aftonbladet äldre. Då hade han fått blivit hand och märkt att det här var ett skop. Och så kom hans chef till honom och sa nej, det räcker med förklaringarna från den svenska och finska delen av kommissionen. Vi gör inget av det här. Och så lades det ner. Det publicerades ingenting. Och där ser man tydligt att massmedia är inte först och främst ute efter att tjäna pengar och ha skog, utan för att hjälpa den goda makten att genomföra deras agenda. Det är alltså först och främst ett maktmedel och inte ett informationsmedel. Då var vi ju jättehäpna och besvikna. Och jag kände ju Robert Aschberg, det var ju han som hade tagit med mig in i stora karuseller, kan man säga, genom att bjuda mig på Diskutabelt i februari 95, och på så sätt fick jag uppdraget från den största anhöriggruppen. Och presenterade det för Robert Aschberg, och han tog inte heller hand om det. Han avböjde att publicera det. Jag tyckte det var väldigt märkligt att till och med han inte tog hand om det. Och mygg. Sen försökte jag få det in i BBC. Jag hade kontaktat till BBC Radio. Och det här första paketet, det tog faktiskt upp, men inte så jättestort uppslag. Och i Sverige var det bara den lilla finanstidningen av alla. Där ser man lite av tändröret. Som sen i, jag menar, februari 99 tog upp den här heta potatiset. Och jag fick då påresning av Svenska Dagbladet. Också i februari 99, Björn Hyggstedt, som annars inte hade med stora rapporteringar att göra. Det var Elisabeth Andersson, hon var med, men hon liksom var bara tyst. Och jag trodde att de ville liksom ha information om de här gångerna. Det jag hade sagt till Elisabeth Andersson också. Och det visar sig att de vill inte alls veta någonting om den här bombbilden, utan han ville förgöra mig och smutskasta mig, och det gällde liksom bara min privatekonomi. Han ställde frågor om och ingenting om Estonia som var väsentligt. Och så blev det också, det blev två stora smutskastningsartiklar i slutet på februari 99 mot mig, där man anklagade mig för att vara kriminell och misskött processen i Paris och vara skattebrottsling och så vidare. Och det intressanta var att jag hade fått anonyma hot innan att jag ska lägga ner det stora jobbet som ombud för de anhöriga. Annars skulle det vara väldigt illa för mig om man skulle avslöja vilken skattebrottsling jag var. Och då skete jag i det, eftersom jag visste att det inte var något skattebrott och aldrig blivit åtalad eller någonting heller. Även om Aftonbladet senare ljög och skrev att det var en polisutredning om mig angående skattebrott, vilket inte heller stämde. Så då uppgiktat för att diskreditera mig, eftersom vi hade då kommit med det intressanta bombmaterialet. Och sen hittade vi ytterligare ett paket. Den bilden var då artiklar i slutet av februari 99 mot mig, där man anklagade mig för att vara kriminell och misskött processen i Paris och vara skattebrottsling. Den flappar tydligen i filmen också. Och det intressanta var att jag hade fått anonyma hot innan att jag skulle lägga ner. Så annars inte hade med stora rapporteringar att göra. Det var Elisabeth Andersson, hon var med, men hon liksom var tyst. Sen ville ha pekaren med laser. Paket. Den bilden var då från oktober 94, när inga dykare officiellt var nere, utan bara en kamera. De här bilderna kan vi se nu. Och snart, för jag ska peka på det här orangea paketet. Det sitter här. Alltså, där visiret ligger på egentligen. När man kör.
hosszan lúgnénk. Telite, sterilizálás a paketet. Mennyi teher. Ok. Nu har vi ändrat alla experter förlorades och de kom fram till, ja, det där. Men också en bomb på stora slov som inte har smält av av någon anledning. Och det passar väldigt väl in i den utredningen som Warren Bredwood hade gjort för Majavaget här. De här två tjocka noterna. Det har inte heller gått in på just den spränglandningen. Ja, och vad hände? Alltså svenska medier tog inte upp de här två filmbilderna från odetonerade bomber. Bara Knut Carlqvist i Finanstidningens kulturdel, vilket ingen katte läste. Och jag hade då blivit bjuden till Rep Estland för att hålla föreläsning om detta. Och det var väldigt intressant. I början av Estonia-tiden, då var de estniska medier ärliga. Dessutom fick jag lite skjuts av Jyri Liina, en mycket god vän till mig, som kändes i Estland och förstod naturligtvis också att det var massmord på Estonia. Och så de estniska medier de första åren var väldigt ärliga i sin rapportering. Men sen kom ju Schibsted och Bonnier och köpa upp dem. Och direkt efter ägarbytet, då ljuger de. Så de säger att vi lägger oss inte in i redaktionella arbetet. Bullshit. Det är precis tvärtom. Och det är därför du har en sån ägarkoncentration bland media, vilket man ska förbjuda. En ägare, ett medium, inget mer. Ja, och då kort innan hade jag varit i Estland och visat bilderna. Och då hade Hasse Svens, SVTs korrespondent i Baltikum, varit med på min föreläsning. Intervjuat mig efteråt. Ja, det tog de ju. Det var ju från Hasse Svens. Då var det plötsligt diskussion om de här, eller det var så här, det var strax innan de skulle komma in på svensk TV. Och precis då avgår Carl Bildt. Han hade inget alternativjobb eller någonting. Det var fullständigt överraskande, som de också skriver, Bildts avgång överraskar. Och ingen har riktigt kunnat sätta det i samband. Nej, därför de har ingen aning om vad som hänt med Estonia. Och hur han har mörklagt från första dagen. Och sen här är från Knut Carlqvist ett refuserat artikel. Hur Carl Bildt har vilselett folk redan första dagen. Och här kommer nu någonting jätteviktigt som jag fick lära mig. Och som alla mina närmaste vänner i Sverige har haft jättesvårt att förstå. Trots att de vet att jag inte ljuger. Att jag får dra slutsatsen. Alla svenska massmedier, de stora, fjärrstyrs av en och samma kraft. För de ljög precis på samma sätt, simultant, om Estonia. Och det kan du bara uppnå med en central styrning. Och då visar sig att många av journalisterna och högre också sa, ja, jag är ju med i styrelsen för psykologiskt försvar, min chef är med i psykförsvaret. Och styrelsen för psykologiskt försvar är en del av den militära underrättelsetjänsten MUST. En gammal relik från andra världskriget, där man sa från militärt håll, vi måste styra medier under kriget. För om de säger dumma och falska saker så kan det äventyra Sveriges säkerhet. Och då är det ju fullständigt berättigat. Då ska det vara så. Men inte i fredstid. Men man har bibehållit det här och missbrukat det. Och när jag sen i min bok kom ut julen 99, skrev om psykförsvar att det är en del av MUST. Kort därefter las de ner och jag fick massor med gratulationer från folk som hade insiderkännedom. Det var mina avslöjanden som knäckte psykförsvaret. Sen de som hade jobbat där fick jobb hos MSB. Vilka vet vad som MSB betyder? Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Och det är de jag misstänker som jävlas med mig på nätet som blockerar nästan alla mina inslag om Estonia. När man hittar dem på en Google-sökning så har de ett rött fel med delarna, 404 fel. Men det är inte fel. Det är ditsatt från dem.
tar du en annan browser, alltså jag i Firefox eller om du tar någon annan, då hittar du det. Det är bara där, Google Firefox, den kombinationen. Och idag vill jag ha en bild på nätet från metallbiten som jag tar översvetsar, så vi ser det snart. Det kommer bara nonsens grejer när jag skriver in Jotarabe metallbild. Så, och där misstänker jag att det är folket på MSB, gamla psykförsvarets personal, som sitter och har som huvuduppgift att jävlas och mörklägga. På så sätt är det väldigt bra att Google har fått på nöten, visserligen på falska grunder. Men det är bra att man överhuvudtaget tar fram hur de ljuger och styr. Det är alltså inte bara skräckexempel från Kina. Vi har nästan lika mycket förtryck av Google genom Google som i Kina. Förresten, jag träffade en kinesisk mind control offer igår som var illa däran och googlade i hennes mobil. Det är inte ingenting. Jag googlade i min för att hitta saker och ting. Den stackaren, alltså kineserna, det är ännu värre. Och sen nu, ni kanske minns, vi hade Folk- och försvarskonferensen i januari 2018 i år. Förresten, idag är det den 12 april 2018. Då sa Löfven att styrelsen av psykologiskt försvar måste återinföras. Det är ju så stor risk att Ryssland påverkar vår val. Det är naturligtvis bullshit. Först och främst finns det hur mycket bevis som helst att de som mest har påverkat val i hela världen är USA, inte Ryssland. Och B, så är man ute efter att tysta oppositionen inför valet. Sen viktigt också, Göran Persson, han har faktiskt velat så mycket det kunde, han kunde, att sanningen komma upp. Det vet jag från ett personligt möte med honom. Han tillsatte redan 98 Peter Örn, ordförande Röda Korset, för en ny Estonia-kommission där jag var med. Och de fick bara upptaget att reda ut vad som hände efter förlisningen. Det var ju den minst intressanta delen. Men i alla fall, Örn sa då upp med kropparna. Jag tror det var november 98 eller något sånt. Och jag satt bredvid Kent Härstedt, Sossarnas riksdagsmedlem som överlevde Estonia. Vi alla blev så glada när Peter Örn sa upp med kropparna, för de hade inte sagt något till det sista. Och Kent Härstedt blev kritvit och lämnade rummet. För honom var det en chock. Och han har aldrig hjälpt mig att skriva debattartiklar eller någonting om att vi måste göra något med Estonia. Så Kent Härstedt har också mörklagt sig in i helvete. Och samma eftermiddag, förmiddagen, säger Peter Örn upp med kropparna. Det betyder upp med skandalen, för vissa kroppar har sargats av sprängladdningarna. Då ringer Bill Clinton till Göran Persson. Och det heter officiellt angående Irakkriget, men våra källor inom UD bekräftar att nej, det var inte angående Irakkriget. Vi vet själva inte vad de snackar om. Men dagarna därpå kommer Mona Sahlin, som satt i regeringen, Persson som var Estonia-ansvarig, och han hade alltså satt dit henne, för han gillade henne inte. Han visste att det var en katapultstol. Och så säger han, ja, vi struntar i Peter Örns rekommendation. Jag ser tydligt samband där med Clintons telefonsamtal, men det går ju naturligtvis inte att visa. Och sen av en slump så flög jag från en tingsrättsförhandling i Malmö, Kristi Himmelfärd 2000, tillbaks till Stockholm. Planet var nästan tomt. Längst fram satt Göran Persson med två livvakter. Och jag hade precis skickat den här boken till alla möjliga makthavare gratis. Och det var bara Jalla Fridje som svarade och tackade, annars var det dödstyst. Och så gick jag till livvakten och frågade, kan jag ställa en fråga till statsministern? Då tittar han upp från sitt arbete och tittar på mig. Ja, kör på, sa han själv. Och då frågade jag om han hade fått min bok. Och då sa han, nej, vad heter du? Jaha, ja, då vet jag vem du är. Sätt dig bredvid mig. Vem som helst förstår ju att vatten på bildäck inte har sänkt Estonia. Alltså det var ju tufft. Mm. Så fick jag sitta en halvtimme under flyget för att briefa honom, och sen fick jag ett tackbrev för boken också. Och sen kommer då Jotarabe. Jag och Jotarabe, vi har lobbat väldigt mycket för, och säkert Maja Varvet också, att Tyskland inte skriver på det här folkrättsliga avtalet om dykförbud. Olyckligtvis för Sverige och alla andra mörkläggare ligger Estonia på internationellt vatten. Och då kan de inte riktigt göra som de vill. Men då har de gjort så att de har skapat bilaterala
folkrättsliga avtal mellan olika länder att man inte får dyka där. Så kallad dykförbudslagen som trädde i kraft juli 1995. Och vi har sett till att Tyskland inte skrev på. Så hon kunde ju som tyska hela tiden åka dit. Jag ville gärna åka också, men de sa du bor i Sverige. De kastade in dig i fängelse direkt. Och mycket riktigt, hon fick ju häktningsorder sen och fick inte komma till Sverige någon mer. Nu ska vi se hennes film då, från augusti 2000. För vi visste ju från Brian Bradwood och alla de här att det hade sprängts. Vi behövde bara ta lite metallbitar i fören och ta den här svenska fingerprintanalysen för att bevisa att Estonia hade sprängts. Och det nu gjort arabiskt dykare. Och Greg Winnes, jänkaren som var med, han ville mörklägga också. Då var det nästan myteri ombord på One Eagle. Och de kopplade mot Bimes som var kaptenen och skickade med sista dykgasen dykare ner för att svetsa loss några metallbitar från fören. För Bimes hade fått uppgiften från en... Så Bimes hade uppdraget från amerikansk militär att kolla att svenskarna hade gjort sin mörkläggning korrekt på vraket. Det var meningen. Men sen gled det iväg. Här ser man hur mycket bättre bildkvalitet det är. De kan om de vill. Och då har hon legat redan i 6 år under vatten, men ändå så pass bra bilder. Alltså det här kring boven de filmar. Det sprängs skadorna. Das Vorhaben gelingt. Die Taucher schaffen es, einige Metallproben abzutrennen. Die Freude an Bord ist groß.
Kille von Polen auch so. Spezialwissen durch die jahrelangen Erfahrungen, die man mit Bomben der IAA gemacht hat.
So baten wir Dr. Michael Edwards, einen der besten Spezialisten der Welt, noch einmal eine Metallanalyse vorzunehmen. Und dann natürlich zuerst die Frage nach den schönen Merkmalen im Metall. There was twinning on both, more particularly on the outside, but there was some twinning closer to the center. But the amount of twinning was relatively rare. You had to be looking at it under quite a high magnification to see any evidence of twinning. How relevant do you think was this outside twinning? I'm coming to this report of Bottom, which you were saying that there is no explosion because there's only this kind of undersurface twinnings. What do you say to that? Was this relevant to this case? I don't think it was particularly relevant because the absence of twinning does not mean that there's been no explosion. I've had some cases where I've created some explosions and close to metal plates, created metal tolls, but there was no twinning present. And this was because the shock pressure, was simply not high enough. It had been attenuated in my trials with sand, but it could be other materials as well. So that the absence of twinning would not be regarded as saying no twins equals no explosion. Und so wird klar, dass man viele Twins im Metallgefüge erhält, wenn man die Sprengladung direkt auf die Metallfläche legt, wie auf diesem Foto. Aber nur wenige, wenn die Sprengladung verdämmt wurde, also sich irgendein Material zwischen Sprengladung und dem Metall befindet. Zusätzlich konnte uns Dr. Edwards aus einer seiner Studienarbeiten zeigen, wie er bei einer Unterwassersprengung sogar ein ähnliches Sprengbild erzeugt hatte. Hier zum Vergleich noch einmal die Bilder vom Wrack der Estonia, die unsere Taucher abgefilmt hatten. Und man kann auch sehr starke Ähnlichkeiten beim Auftritt der Twins in Dr. Edwards Studienarbeit entdecken, vor allem was die exakte Anordnung dieser Merkmale und die Häufigkeit betrifft, wenn man sie mit den Twins vergleicht aus den Estonia-Proben. Hier noch einmal, sie sind fast identisch. What that can be related to is that if, for example, an improvised device has been placed in a bag or in packaging of some description, and the kind of distances that are involved for attenuation in that case are likely to be in the order of a centimetre or so, and that will provide sufficient attenuation to reduce the number of twins that could be found in any particular piece of metal. Noch einmal zur Erinnerung. Im Falle der Estonia gab es offenbar eine Holz- oder Kunststoffplatte, auf die der Sprengstoff befestigt war und die Sprengwirkung zusätzlich zum Wasser auch noch verdämmt hat. Mit der Passagierfähre Estonia wurden 852 unschuldige Menschen Opfer eines Attentats. Es ist unentschuldbar, dass keine weiteren Nachforschungen von Seiten des schwedischen Staates angestellt werden über das Wie und Warum. Wir werden weiter nach den Hintergründen suchen. Es gab hier eine kleine Pause.